Oj, det var fett bra. Ellis, vart ska vi? Vi ska till... Fuck me, jag kan inte vad det är. Vi ska till Nacka. Gymnasium. Nacka gymnasium. Börja om. Okej. Var ska vi, Ellis? Till Nacka. Gymnasium. Okej, skit i det. Vi klarar oss hela vägen till bussen. Yay! 471 mot Skurustugan. Ja, bra. Ja. Framme i Nacka, vi ska byta buss. Ja. Det är fett nice. Ja. Vi är på vår väg utan surf, utan Google Maps, utan buss, för att hitta Nacka gymnasium och hitta en trevlig liten press där. Men jag ska sticka nu. Okej? Okay? Ja. Nu kör vi. Wee! Jo, det var nära. Det var lätt. Vad säger du? Bra. Du har en minut på dig att klara det. Oh, yeah. Really cool faktiskt. Oh, nice. Det var så. Ja, då räcker det. Ah. För show. Här har vi sticken. Och den är clean. Och sen running pressen. Och sen börjar vi inte sticken. Du kör en side istället. Så, nice. Nu har jag tagit mig upp hit på något konstigt sätt. Vi ska stretcha lite. Där. Vet du fan vad som händer. Bra meditation är bra för parkour. Varför zoomat in? Okej, langen då. Den är lite sketchy för den är sned. Jag vill bara prova. Den är ganska chill när man väl landar. Fan, du tar den så jävla enkelt också. Ja. Åh, vad vackert. Ja, det duger. Nu drar jag gymnasiet. Vi, vår lilla vän Elvis här vill frontdroppa här. Tänkte du alltså över? Ja, över buskarna. Jag börjar med att bara droppa det. Ja, droppa. Vad tror du? Alltså det känns möjligt ändå. We out of here, filming some shit. Kör nu för fan. Han ska, som vi säkert har sagt, han ska frontdroppa. Ska börja med side droppa för att han känner sig bekvämare i det. Ska sätta på lite musik så att han taggar till. Nice. Oj, där försvann han. Den sa vi kör. Me and my friend Elvis hittade en nice liten challenge. En 180 TikTok. Ja, jag har aldrig gjort någon sån här förut. Men vi anser att det är möjligt. Vi ska träna på det. Vi är någonstans i Nacka, nära Nacka gymnasium. Typ Ek. Enskild skola typ. Enskild. Nacka musikskola. Någonting sånt. Det står där. Ja, Nacka musikskola. Det är där vi är. Så vi ska försöka sätta det här då. Se vad som händer. Kolla, man blir alldeles röd under fötterna. Det var första gången jag gjorde en TikTok i hela mitt liv, som du bara vet. Ja. Nej.
Ja då. Ja. Ja! Fy fan vad bra det var. Alltså, första försöket. Åh, oh, nice. Ja. Ja men. Jag vet inte. Ah, nej Elvis. Nej. Nej, stabil. Stabila grejer med en slindrot. Wee! Balans. Nej! Varför? Ja, bra. Det här kan du bara klippa bort. Nu har Herman kommit till himlen. Det är så ljus. Nej. Oj, nu gick det inte att ändra. Oh, jo, nu har Herman kommit till helvete. Yes. Nej, det var ju nära. Yes. Fuck New York City. Jo. Jo. Så jävla nära. Ja. Ja. Vad fan var det där? What? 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 Jag vill bada. Okej, kan jag köra? Ja. Alltså jag kommer, okej, okay, skärp mig nu. Det är ingen inget parkour kul. Ja, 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 ja! Fan, jag kommer upp. Långt. Åh, då. Bra. Ja. Så tack för att ni har kollat på den här videon. Jag vet att det har varit lite ont om video senaste tiden, men jag har inte haft så mycket tid att redigera, för ni vet, ja, skola och sånt. Men vi har mycket content som vi har filmat som kommer komma ut nu inom de närmaste veckorna. Det kanske kommer lite extra videos, alltså kanske någon gång blir det en 2 videos i veckan. Eftersom att det har varit så ont om videos. Så hoppas ni gillar den här videon. Det blev en hederlig träningssesh i Nacka. Så lämna en like om ni tyckte den var bra. Prenumerera på kanalen för att se fler videos. Och lämna en kommentar och säg vad ni tyckte om videon. Så ses vi i nästa video. Hej då!